på er och välkomna till en helt ny video här på min kanal. Hoppas att allting är superbra med er. Jag själv har faktiskt haft halsfluss de senaste 2 veckorna. Så det har inte varit super nice. Men nu är jag frisk igen typ och back on track. Så att idag kommer det bli en haul. Men inte en helt vanlig haul, för att idag är det ju faktiskt Black Friday. Och Black Friday, som ni alla säkert vet, är ju den här dagen när alla butiker har massa rea och galna kampanjer och sådär. Jag tror att, eller så som jag har förstått det, så tror jag att det är då som julhandeln brukar börja. Och jag personligen gillar inte riktigt att gå runt i butiker på Black Friday. För jag tycker det brukar vara så himla mycket folk och mycket trängsel och kläderna tar slut så himla fort. Jag tror faktiskt till och med att folk har dött i USA för att de har blivit nedtrampade på Black Friday. Vilket är helt sjukt. Men jag föredrar att sitta hemma med liksom en kopp te och en filt på mig och online-shoppa istället. Och med det sagt så är ju den här videon, som ni kan se i titeln, i samarbete med Chiquel. Och Chiquel har just nu en helt galen Black Friday-kampanj med hela 35% rabatt på alla kläder, vilket är helt sjukt. Och det finns jättemycket snygga kläder inne på Chiquel. Så att om ni inte redan har varit inne där och kikat, så gör det. Efter att ni har tittat på den här videon såklart. Och jag har 4 stycken plagg som jag ska visa upp för er. De är super, super snygga. Jag är så taggad på att visa upp de här plaggen för er. Och alla plaggen kommer som vanligt att vara länkade nere i beskrivningen. Men jag tycker att vi kör igång på en gång helt enkelt, som jag brukar säga. Det första plaggen som jag ska visa upp för er är den här stickade tröjan. Och alltså jag tror att jag har ett problem. För att jag är helt besatt av stickade tröjor har jag insett. Jag har så många stickade tröjor och jag köper bara fler och fler hela tiden känns det som. Men stickade tröjor är ju, alltså det är det mest ultimata plagget enligt mig. De är så varma och mysiga men också så himla snygga. Stickade tröjor är så nice. Och i min förra Chiquel-haul så visade jag faktiskt upp en exakt likadan stickad tröja fast i brunbeige. Och jag tyckte så mycket om den så att jag var tvungen att klicka hem den i vitt nu också. Och jag tror inte ni förstår hur, alltså hur mysig och gosig den här tröjan är, hur varm den är. Och jag tycker den är så himla fin. Tänk er den här till typ ett par blåa boyfriend jeans. Så snyggt. Och jag kan visa er lite grann hur den ser ut mer på nära håll. Så ser den ut, ganska långa ärmar så här. Och den här tröjan är också i one size, men jag tycker ändå att den sitter väldigt bra på mig som, alltså mig som ändå är ganska liten liksom. Nästa plagg som jag ska visa upp för er är den här skjortan. Och jag har ju pratat om hur mycket jag älskar sådana plagg som man både kan ha till vardags och till fest. Och det här känns ju verkligen som ett sånt typ av plagg som man både kan dressa upp och dressa ner. Och jag vet inte hur bra det syns i kameran, men jag ska försöka visa. Materialet är liksom lite så här glansigt, eller lite silkigt kan man säga. Och jag älskar sånt här material som är liksom lite subtilt, ja men glansigt eller vad man nu ska kalla det. Och jag brukar vara ganska svårt med skjortor just, för de brukar vara ganska stora på mig så att det liksom nästan ser lite säckigt ut. Men den här skjortan har faktiskt väldigt snygg passform. Den är inte, alltså den sitter ju inte super tight, men det tycker jag heller inte att en skjorta behöver göra. Utan den sitter liksom, ja men den sitter väldigt, väldigt snyggt tycker jag. Och den här är då i XS. Nästa plagg som jag ska visa upp för er är den här glittriga toppen. Och den är ganska kroppad här som ni kan se. Och så är den glittrig som sagt. Jag kan visa lite närmare hur den är liksom skimrig kan man säga. Sen har den även väldigt smala axelband som jag ska visa er här. Den har såna här spaghetti straps tror jag man brukar kalla det. Och jag tror egentligen tanken är att man ska liksom gå runt utan BH. Men jag gillar inte riktigt att inte ha BH. Jag känner mig typ lite naken när jag går runt utan BH. Så att jag har BH under. Men den är egentligen väldigt, alltså det är ett väldigt bra material. Den är liksom fodrad här på insidan. Så att det är en bra topp att ha för att gå runt utan BH i liksom. Och den här toppen är också i XS och är ganska liten i passformen. Den sitter liksom ganska tight.
Det sista plagget som jag ska visa upp för er är den här mesh-toppen. Och jag tycker den går väldigt snyggt ihop med den här kroppade toppen som jag visade upp precis nyss. Men jag älskar verkligen den här toppen. Jag tycker först och främst att mesh-tyg är så himla snyggt. Sen gillar jag verkligen de här detaljerna, att det liksom är så här vågigt här och även på ärmarna. Sen är den som sagt även glittrig, som toppen som jag visade upp innan. Och det tycker jag också passar så himla bra till just nu till vintern. Till alla julfester och nyårsfester och... Jag tycker just att glittriga kläder känns så himla vintrigt på något sätt. Och den här toppen är då också i XS. Men det var faktiskt alla plagg som jag hade att visa upp i den här haulen. Alla plagg finns som sagt länkade nere i beskrivningen. Och glöm nu inte att gå in på Chiquelle och ta del av den här grymma kampanjen. Om du nu letar julklappar till syrran eller en kompis. Eller om du helt enkelt vill ha lite snygga kläder till dig själv. Men hörni, tusen tack för att ni tittade. Ha det bäst och så ses vi som vanligt i nästa video. Hejdå!